Dino Islamovic, ja, då är säsongen slut då. Hur känns det? Nej, det är tråkigt. Tycker vi har haft lite upp och ner säsong, så det är tråkigt. Det är slut redan. Mm. Första säsongen i ÖFK för dig. Om du tittar på helheten då, hur känns det? Nej, det är min första säsong i Allsvenskan. Så det har varit helt okej. Lite upp och ner också för mig. Mycket ska säga, ändringar i laget och så vidare. Men det har varit okej. Hur svårt är det? För det, är liksom, det blir halva säsongen ett lag och nästa säsong, eller resten av säsongen ett annat lag. Alltså jag tror vi var väl lite förberedda på det. Jag tror alla visste om att det är många som kommer lämna i sommar på grund av Europa League-spelet och så vidare. Så vi visste om det. Sen är det klart det är svårt och när det kommer så många nya och så många ut och många skador och sen kommer en ny tränare också. Så det är klart... Det är svårt, samtidigt så tror jag inte vi inte låter oss tänka på det för mycket, men jag tror det har påverkat det såklart. Mm. Vad händer nu då? Semester eller? Ja, vi har 10 dagar kvar i Östersund. Ska träna lite, sen har vi musikal den 21. Hur känns det då? Nej, det ska bli kul. Det ska bli kul just nu, men frågar man när jag är på scenen hur det känns. Så. Mm. Men sen då? Sen ska jag hem till Malmö. Mm. Ta det lugnt med familj och vänner och flickvänner och så vidare. Mm. Och sen kör ni igång i början på januari igen. Precis. Det är bara att vila upp och sen köra på igen. Mm. Känns det jobbigt? För det är ju en tung period som kommer sen. Mm. Fram till säsongstart igen. Hur menar du? Första säsongen så vidare? Mm. Nej, jag tycker det är viktigt för oss. Och så nu är vi många nya spelare. Kommer säkert komma in några till. Och sätta taktiken 100%. Det är svårt för kanske igen att komma in i. Mitt i säsongen och sätta sin prägel helt och hållet. Så det kommer bli bra, tror jag.